Right. Whoop! Whoop! Oh, snälla, håll kvar där. Håll kvar. Whoop! Ah! Come on! Come on! Så jag har dig, jag har dig. Hej då, bitches. Ja, okej då, om du vill vara där nere så. Nej. Hugga. Kom igen, Slase, kom igen. Där kom den! Det jobbigaste också att du är ju fan liksom... Who's the champ now? Damn it, fucking typiskt Hogan. Ska alltid ha spottlar, vänta. Så fort någon kravlar sig till toppen så kommer han och sparkar ner den igen. Ah, fy fan, du fick mig att hosta upp kolan.